Okay. Ja, jag är kvar, går kvar den där. Ja, jag får... Wow, jag tänkte vilken resväska, men nu ser jag ju att det blir ingen resväska. Cykel. Ingrid heter jag. Daniel. Daniel heter du. Du har lite papper, eller? Ja. Har du stoppat på det allt? Den där vill jag ha, precis. Mm. Och den vill jag också. Så. Där ska vi se. Aha, har du något vaccinationskort också? Jo. Ett sånt där. Det ska det vara. Sådär, tackar. Och så mycket papper. Det är mycket papper var det. Då ska vi se. Jag bara registrerar lite. Sådär.
Det var du. Mm. Du har ett vaccinationskort som du kan använda om det är någon som undrar. Du fyller, men du fyller i ditt namn där. Ja. Och hur... hur kändes det efter förra? Jag hade lite ont i armen 3 dagar. Jag var trött dagen efter, men annars... annars var det inte. Nej. Okej. Och du hoppas att det blir allt. Och vänster arm? Ja, men... Liknande den här gången. Kan jag filma mig själv med slitagebrytan? Ja, det kan du göra om du vill. Vet du vad? Men det blir jättesvårt att få upp ärmen tillräckligt. Med, om du knäpper upp skjortan några varv. Eller, ja. Ja, det kanske går. Ja, det går. Okej. Okay. Mm. Hänger ner armen så att den slappnar av lite. Sådär. Ja, jag såg här att man kan skanna också. Ja, just det, men det är själva tiden. Ja. Så, då får du lite kloss här. Du får gå till och så kan du få de gröna filerna och sen får du vänta en kvart. Sådär. Så. Så. Sitta kvar den där. Nej, den var vänt. Stäng ner den. Och så får du sitta här 15 minuter och vänta precis som förra gången. Och så följer du med gröna pilarna så kommer du till väntrummet. Ta med dig den lilla cykeln. Ja. Tack så mycket. Tack. Hej då. Hej då. Thank you.
kan inte skicka den längre.